Hej allihopa, vi är tillbaka hos Walker Family. Det som gäller just nu är att jag väntar på att Allison ska göra en tårta och vi ska ringa in lite folk för att det är äntligen Skys födelsedag. Han ska äntligen bli en young adult. Och jag tänker jag kommer även åldra upp Allison. För att det blir lite konstigt om hon fortfarande är tonåring och de inte kan göra det romantiska interaktioner och det. Så jag kommer åldra upp dem tillsammans. Så Sky står och leker med Talia och jag vet inte vart är liksom. De går alltid in i badrummet och lagar maten. Så att vi ska låta att de åldras upp och sen ska vi ge dem lite vuxna outfits och så vidare. Det ska bli kul. Jag vet inte om det blir någon så stor skillnad på typ utseendet. Jag tror inte han kommer åldras så mycket annorlunda. Jag vet att ansiktsdrag blir lite annorlunda. Så att det är det som... Och då ska han äntligen få börja se typ såhär, de ska få karriärer och slipper skolan och det liksom verkligen blir... För nu har de ju haft... Förlåt, jag bara snurrar omkring. Nu har de egentligen haft så här, eller nu har de ju haft liksom ett eget hushåll, eget hem så här. Men att faktiskt... Vad vuxna och göra, det kommer bli så skillnad. Vart ska du ställa den där? Okej, bra. Okej. Så jag tänker att vi ska... Vi gör så här. Vi ska få alla i bilda grupp. Okej, inte du behöver inte vara med. Abel kan vara med så att vi får alla att gå hit. Det kommer ta en stund för alla på hela tomten. Vi kommer säkert se dem komma här borta snart. Nu är egentligen snön borta för det är egentligen vår. Dag två på vår. Så nu börjar man egentligen se lite hur trädgården ser ut. De är ledsna bara för att Kuro har sprungit iväg. Åh. För nu kan jag egentligen känna liksom att Abel skulle börja leka liksom i den här trädgården och så. Så vi ska se. Okej, vad är det du gör? Du tittar på någonting. Okej, så jag tänker att vi ska lägga till födelsedagsljus. Och så ska vi låta Sky åldras upp. Kan vi göra så här, age up, vi gör dem tillsammans. Teens och Allison. Nej, just det, vi måste göra så här. Jag kan inte välja. Och det känns typ som att alla så här, typ barnen egentligen typ så här, åldras upp och bara så här, börjar bli gammal. Okej, så de åldras upp och då, okej. Så vi ska se vad de fick för egenskap. Vi ska se. Okej, Sky blev hetlevrad. Hetlevrad, säger man så? Och han fick massa sådana här bra grejer. Väluppfostrad och allting. Vi ska se, Allison fick bad parent, va? Okej, och de har ju redan barn, men det står liksom att hon vill inte ha något, hon vill inte ha barn. Och de får dåligt humör om de är nära barnen. Oj då, så hon lär ju inte, vi får se hur det slutar med henne och Sky. Jag ska se hur hon blir. Okej, är det nu då hon blir... Oh, from being near unwanted child. Va? Så hon vill inte ha Abel längre? Kommer hon inte integrera med honom alls? Ja, oh, jag ska se hur det blir när, om hon måste typ så här prata med honom. April är väl duktig att ta hand om honom. Vi ska som sagt in och ge dem nya outfits, men jag vill bara se hur det blir. Alltså vem vet, då kanske Allison typ skulle välja att flytta. Jag vet inte hur det kommer bli med henne, vi får se. Okej, så hon verkar kunna typ såhär prata med... Okej, så hon väljer att prata med honom samtidigt. För jag menar, de har väl en bra relation? Ja, där. De har en... goda vänner. Och han sitter och försöker få hennes uppmärksamhet. Hon bara fokuserar med honom. Kan du inte liksom prata med din son lite?
Kolla, April gör det istället. Hon försöker liksom så här finnas där och märker liksom att Allison inte längre typ så här, hon tittar ändå på honom och vill typ så här. Okej, okay, så hon kommer, okej, okay, hon plockar ändå upp honom. Jag tror inte hon skulle ens typ vilja vara vid honom. Okej, okay, så att hon tar ändå hand liksom, hon har ändå de här modkänslorna, men att hon liksom att hon vill liksom inte ha honom egentligen. Att hon känner väl att hennes tonårstid liksom togs ifrån henne. Jag tänker att vi ska göra full edit mode. Ja, vi ska se. Jag tänker att vi ska ge dem varsin out, eller visst är det en ny liksom lite stil. Okej, okay, så vi börjar med Allison. Så hon är en nörd, en game junkie och en bad parent. Jag tänker att vi skulle ändra hennes livsönskan för att hon har det här med djur. Och jag tänker att det kanske inte riktigt passar henne, utan att eftersom att hon blev en bad parent så tänker känns det som att hon kanske mer typ skulle vilja vara så att hon fokuserar på gå på massa fester. Så jag tänker att vi ska ändra om henne lite grann. Så se om vi skulle byta hennes hår. Har vi något så här liknande? Hon hade ju det här typ röd. Typ den här är väl lite likt. Fast det blir lite mörkare bara. Så vi får mörka ner hennes ögonbryn. Och jag undrar hur detta kommer gå med nu då, om hon inte kommer vilja ha Able längre. Jag tänker väl ha kvar ögonskuggorna. För jag hade ju tänkt att hon och Sky skulle få fler barn. Jag tänkte, jag trodde att de skulle liksom gifta sig alltid. Men om hon nu då inte ens vill ha, alltså hon kommer inte vilja ha fler barn. Hur kommer detta då gå? Jag vet inte, ni får hjälpa mig i kommentarerna liksom vad ni tycker ska hända. Så vi ska se, vi ska ge henne lite liksom mer vuxet. Jag vet inte, hon kommer väl säkert vilja jobba någonting inom spel eller någonting. Och om hon då vill ha en festprisse så ska se om vi hittar någonting. Jag tänker att hon kanske skulle ha någon sån här. Och sen eller den här och sen kanske typ bara några sån här typ såna leggings. Kanske någon mössa till. Oj, den där skulle du inte ha, men typ så där. Jag kanske ska ge henne två outfits kanske. Så på en kanske du inte ska ha mössa. Vi ska se, har jag inte några nya? Jag tror jag har laddat ner något nytt. Vi ska se. Där, eget innehåll. Eller typ den här kanske. Den har inte använt. Och sen så hitta något som är lite högre. Typ dem. Det känns typ som att hon får lite typ så här, kanske mer åt det rockiga hållet. Och de här mörka färgerna, lite gott liknande. De där skorna matchar dock inte till den där. Då har vi ju klart Allisons outfits. Så hon fick lite annorlunda stil från att innan, vad hon hade innan.
Men jag kan tänka mig liksom att hon känner att hon har haft en tuff uppväxt för hennes föräldrar slängde ut henne då när hon blev gravid med Sky. Även om Soph då tog in henne så känner väl även Allison att, och för hon har ju fortsatt gå i skolan, så känner vi Allison att hon var ju hemma liksom. Hon gick i skolan, så kom hon hem och tog hand om Abel. Så fick Bad Parents. Så vi får se hur det slutar med henne. Så vi ska ge Sky en ny. Ah, kolla, söt! Okej, okay, han har verkligen så här långt ansikte här. Men jag tycker ändå att han ser bra ut. Men jag tänker att vi ska ge han lite. Jag funderar på liksom en annan hårstil. För nu har han haft den här. Så vi ska se. Vi ska byta. Skulle han kanske skaffa långt hår? Nej. Eller typ någon sån här. Skulle han kanske typ så klippa av det? Och kolla så är det blått med. Eller så här. Nej, det räckte inte. Jag kände inte det med honom. Nej, och dreads ska väl inte han kanske ha. Alltså det var så svårt, för han passade så bra i den han hade. Fast det här kanske. Det ser lite mer vuxet ut. Fast har han brunt eller har han svart hår? Jag kommer inte ihåg om han har brunt eller om han har svart. Han har ju bruna ögonbryn. Men han måste ha brunt hår. Måste han ju haft, tror jag. Så. Så här får jag kvar det. Jag tänker att vi kanske skulle byta. Jag hade velat ha så att man kan ha kvar typ ett skägg och sen så kan man lägga på fler lager. Men det kan man inte. Och jag vet inte vad jag vill ha. Om man bara typ skulle ha något, fortsätta ha typ så här lite grann. Och sen ska vi ge han nya outfits. Vad tänker jag? Alltså jag tänker att han nästan skulle vara typ så här en jeansjacke-kille. Typ så. Men jag tänker att han typ kan ha de jeansen. Jag försöker alltid tänka så här, nu är det ju vår när jag gör det här så att. Så att det ska liksom passa lite med årstid. Ska han typ ha de här kanske? Nej, de ser så himla stora ut. Han kanske skulle ha typ de där. Jag tänker att han kanske skulle vara lite så här, typ ha en kepa. Ser så himla stor ut på honom, fast när jag tror att han får ha den. Sen så typ tar vi bort det på den andra. Åh, vad ska han mer ha? Typ någon sån här kanske? Eller typ den här. Jag har ändå en del som jag har testat. Den här passar ju på honom. Vi ska ta bort hans klocka, bara den gick igenom. Och vad ska han ha för byxor? Har vi några blåa jeans? Nej, där har vi i och för sig blåa jeans. Sådär. Ja just det, så han blev hetlevrad. Jag tror, är inte Sofie där? Nej, det är hon inte. Nej, nu gick jag in på Hazel. Sofie är väl. Ja, det är hon. Hon är hetlevrad. Så han har väl fått hennes då. Och nu kommer han kunna fortsätta utveckla. Han vill ju bli jättebra förälder. Vi ska byta. Vi ska se hur den här ser ut på. Jag precis laddade ner den. Men den var ändå snygg. Jag gillar så att den såg så himla liksom så skrynkligt, verkligen äkta ut. Ska vi se sportkläder.
Jag tror vi behåller byxorna, bara att vi byter typ så där. För jag tänker när man har mörk, typ så där. Så då har vi gjort Skies outfit också. Och han är äntligen young adult. Så nu kan han börja liksom vuxa livet på riktigt. Och lägga sig. Och imorgon så ska vi låta... eller jag tänker vi ska väcka Sky. För då kanske vi kan följa med honom. Och vi ska låta dem myspisa första gången också. Jag tänker att även Allison ska skaffa ett jobb. Sky vill bli forskare. Okej, okay. Vi kanske ska upplösa den här gruppen. Upplös grupp. April, kan inte du lägga... Eller April, kan du lägga Abel i sängen? Så vi ska låta Allison skaffa ett jobb och sen så ska vi låta dem myspisa. Varför fanns det inte med att de kunde försöka skaffa barn? Okej, okay, så hon ska... vad ska hon jobba inom då? Jag tänker, ska hon jobba på samma jobb som April? Bara att hon kanske liksom då är ju lägre. Hon gillar ju liksom datorer och sånt. Eller hon gillar ju spela. Så jag tänker att det är ju det som kommer passa henne bäst. Så vi låter henne... Jag vet att, för sig att hon skriver böcker. Men vi låter henne börja med detta, sen kan det ändra. Varför går inte... Ah, vi har fullt hushåll. Det är därför inte går att skaffa barn. Jag bara så här... Inte för att skada. Men jag bara blev så här... Bara, varför finns det inte som alternativ? Så att de är vuxna nu och ska ha sitt första vuxna myspis. Ja, det är så spralliga. Ska ni gå och göra det eller? Sådär. Och jag bara längtar att jag snart ska köpa nya datadelar. För mitt spel laggar och det är min vattenkylning som inte fungerar alls sådär. Så att jag bara längtar att jag ska köpa nytt så allt kommer rinna på mycket bättre. Så de har sitt första vuxna myspis. April, hur går det för dig att få Abel att somna? Ah, kolla, hon är så bra moster. Hon sitter, okej, okay, det gick tydligen inte alls bra. Läste du honom inte till sängs? Okej, okay, du är inte ens supertrött. Ska du gå på pottan? Okej, så vi ska se när jag jobbar 12 timmar. Så vi kommer. Åh, Kuro är tillbaka. Se till att hälsa honom. Välkommen hem. April, du är vaken. Du får hälsa Kuro. Välkommen hem. För det är faktiskt din katt. Så som sagt, vi kommer följa med Skype i första dag i jobbet. Ja. Okej, så vi ska se om han är på väg. Vart har vi Kuro någonstans? Åh! Okej, han har typ lopper. Vi kommer få åka till veterinären imorgon. Så April är framme hos veterinären. Vi ska checka in Kuro. Vad är det här? Vad är det, regnbågsbajs? Varför får man det? Den här stora husdjursbajsen är den stiga som mest illaluktande av alla husdjursbajsar. Det blir utmärkt gödsel vid trädgårdsarbete. Okej. Okay. Åh, kan de plocka upp så här hundbajs och sen gödsla? Det här hade jag ingen aning om. Vi ska se vad vi kan köpa för några så här, några godisar. Har de inte som man kan köpa typ som att de blir friska eller någonting? Okej, okay, har du jobb på morgonen? Okej, okay, vi ska se här. Återupplivar. Okej, okay, det får ditt djur om och bättre. Vi köper tre sådana. Eller vi köper två. Vi har två djur.
Okej, okay, men den var ju ändå bra. Okej, okay, så att om 6 timmar, du kanske ska göra lite kaffe så att du... man hjälper faktiskt inte om sitt djur kommer och är sjukt. Så att gör lite kaffe och drick det så kommer du få liksom... Du kommer få en tuff dag på jobbet helt enkelt, men det får du ha, April. Ja, oh, det här måste gå fort för att vi måste hem till Sky innan klockan 6. Det var då han började, va? 10. Oj, klockan 6, vad fick jag ifrån? Klockan om 6 tim om klockan 10. Okej, okay, vi har tid på oss. Vi ska se vart vi har, vart är Kuro någonstans då? Har vi honom? Okej, okay, så Kuro här. Vi kan gå in hit. Åh, kolla på honom! Okej, okay, han skriker. Vi ger honom den kostsamma. Jag tänker att vi vill inte ha... Han har precis kommit hem, jag vill inte att han sticker iväg för att han får liksom sån här strut på huvudet. Han blev livrädd för... Vi ska krama, vi ger lite kärlek nu innan. Ge god bit. Prata med... Alltså han är ju fortfarande smutsig. Är det att vi typ så här behöver kanske borsta honom? För man kan väl inte bada katterna? Vi ska se. Vi ger lite kärlek som sagt. Och vi ska se om vi kan... ge en liten god bit. Om vi typ... kan... borsta. För man kan inte, jag måste se, har vi något badkar någonstans? Kan du ge bad till en katt? Jag vet inte om April har... Jo, April har badkar där uppe. Nej. Nej. Så det måste vara att hon ska duscha. Eller att hon ska borsta. Okej, okay. Sky har fått ett morgonsim! Ah. Gullig, de verkligen passa på nu när det liksom är vår att simma nu innan sin första dag på jobbet. Jag ska se vad han har fått här, att han ska uppnå 4 i föräldrafärdighet, disciplinera ditt småbarn eller ta honom 5 gånger. Ja, det kommer vara enkelt. Fast Abel är ett enkelt barn, men okej, okay, så han har 4 timmar till han börjar sitt jobb. Alltså jag verkligen tycker om att han har fått typ lyckligt småbarn, väl uppfostrad. Alltså han har verkligen fått mycket. Nu är det bara Hazel kvar som är tonåring. Vi ska se vad Allison gör. Okej, okay, så hon vill spela tv-spel, behöver hon göra för sitt jobb. Så och det är ju det hon tycker om att göra. Så vi låter henne sätta sig och göra det. Åh, kolla, Talia kommer med en boll. Ska vi kanske ta hand om Talia lite? Jag tänker nu när liksom det är vår, nu kommer liksom Sky och Talia kunna börja gå på sina promenader och typ samla in grejer. För det var det min liksom tanke var, att liksom skicka på jakt och allting. Du kanske inte ska stå i badkläder. Visst, det är vår, men jag tror inte det är så varmt. Bara säger det. Jag tänker att vi ska kanske skicka iväg Talia på jakt. Och Sky kanske ska börja liksom skörda allting. Att han ska börja lite med sin trädgård. För det är ändå liksom han som kommer hålla på med trädgården och liksom hela den här grejen. För det kommer han ju behöva inom sitt yrke. Så han ska skörda allting. Jag tänker att vi kanske... Jag tänker att jag kanske inte ska köpa massa frön till honom, utan att han får faktiskt hitta det när han går ut och letar efter grejer. Vi ska se om han lyckas bli vän med dem. Okej, de är lugna. Nej, kolla! Abel kommer springandes! Abel! Okej, okay, det där var ju lite buggat, men vi kan öva lite på att lära ut och säga förlåt. Han vill ju som sagt öva på liksom så här föräldraskap. Och jag vill se hur detta ser ut från Abels. Åh, oh,
kolla! Okay, ska jag vara till första föräldranivå? Oh, Nu kan Sky uppmuntra barnens beteende och påverka barnet att städa. Han kan tillrättavisa dåligt beteende genom att be barnet att inte utföra handlingen eller bara skrika och barnet att sluta. Oj. Han lär sig konflikthantering. Det är konfliktlösning. Han är så söt. Nej, Tali har blivit biten av en ekorre. Åh, som tur är har jag Apil om där att som får dem att må bra. Okej, Sky börjar om en timme. Yay! Vi får se hur mycket han har, hur det ser ut med hans karaktärsvärderingar. Okej, så att konfliktlösning är ju ändå väldigt bra, för jag för mig att det är den typ som han har rätt svårt, eller känslokontroll vet jag som är rätt svårt. Men det är bra att han försöker. Okej, så du ska städa undan. Alltså kolla hur duktig han är. Nu ska han stå. Han börjar liksom gå och plocka undan mat som är dålig. Sky är så himla liksom, så han har verkligen blivit såhär. Sofie verkligen lyckades med honom. Nej, han är inte längre i scouterna. Och vi blev aldrig klara med det. Okej, så han ställer bort all dålig mat innan liksom jobbet. Han började ju ändå rätt sent. Hur länge jobbar han då? Han jobbar okej, till 19. Okej, så om 10 minuter ska han till jobbet. Och han mår bra eller? Ja, rätt bra. Han behöver liksom gå på toa, men det kan han göra på jobbet. Eller ska vi liksom se om han hinner du gå på toa? Nej, det gör du inte. Kolla, alltså han tänker sig tvätt, lägger torktumlare! Alltså han är så himla. Varför kommer det inte upp någonting om hans jobb? Jo nu, följ med! Med sitt trogna anteckningsblock i handen är det dags för Sky att gå till jobbet på labbet. Idag är det kanske dags för det stora genombrottet. Vill du följa med eller ska han gå ensam? Vi följer med! Alltså det var så länge sedan jag körde den här liksom karriären. Jag vet inte om jag typ körde fullt ut, men jag tänker det vore kul om liksom Sky kommer liksom toppa karriären. Så det här ska bli så kul att följa med honom. Och det är hans första liksom arbetsdag. Okej, okay, så att, vad nöjd han ser ut. Okej, okay, så han ska gå på toaletten och sen så ska vi kanske få honom be om en kristall och man tänker sig att han just nu bara kommer in i det hela. Och jag tänker att han liksom, nu när han är ny, han kanske får liksom ansvar ändå typ för växterna. Att liksom, han har ju inte, han får kanske inte göra allting. Jag ser, kan vi skörda allting? Och sen så ska du få träffa dig. Du kanske ska gå runt och presentera sig lite efter det. Vad är han glad? Avslappnad simtur. Det var ju bra att han gjorde. Just det, han är såhär, jag tycker det är äckligt för att städa upp rutten mat. Man gör det ändå. Okay, så han, så han skördar massa blommor och jordgubbar. Så han börjar få liksom, just det, han har ju massa grodor och sånt där med. Varför har han en grill här? Vi säljer den grillen. Jag vet inte varför han har en grill. Okej, okay. Så vi går runt och presenterar oss lite. En artig presentation. Va? Det är ju Elmer! Det är ju hans bror! Och har de likadan frisyr? Awkward. Okej, okay. Så vi går och pratar med Elmer. Jag hade helt glömt bort att han jobbar här. Okej, okay, så han är uppfinnarlärling. Så vi ska se, kan vi be honom? Skönt för honom liksom ha någon, att han liksom går och ber honom. Bara, du, kan du fixa en sån här kristall till mig? Jag skulle ordna någonting. Liksom, så har han Elmer, sin halvbror. Men alltså kolla, de är lika. De är riktigt lika.
Ska vi se när de står typ bredvid varandra. Alltså. Okej, så här, så att Sky har ju ändå det här liksom längre näsan och allting. Men kolla på dem, de är jättelika. De har liksom samma skin, de har liksom likadana ögon, men de är, ah, gud vad kul. Okej, så att okej, så gick han iväg eller vart ställde han sig? Fick han? Nej, han fick inte en kristall. Okej, vi får göra det igen. Vänlig, be om en kristall. Kul att han har sin halvbror där liksom som jobbar. Alltså jag diggar verkligen hans frisyr. Det, jag kan tänka mig att sådana här människor jobbar liksom på sånt här. Okej, okay, så han har fått, han får en kristall. Ta en fundersam dusch. Och det finns, ah, okej. Okay. Absolut, ta en fundersam dusch. Grattis till schyssta jobbet. Jag tror att det här blir toppen för dig. Tack så mycket. Så vi tar en fundersam dusch. Och sen kan du gå på toaletten efter. Oh, kolla, gick och... okay, nej, det var... okay, ni ser. Jag tror det var Sky som gick och duschade, men det var ju Elmer. Oh, han tänker att Eva växer så fort. Har vi någon mer vi kanske... Där har vi, har vi någon mer vi kanske ska... Labbtekniker. Vi kanske ska gå så här artig presentation sen. Okej, du kan gå på toaletten sen. Så vi går och låter honom... Alltså hans gångstil, han ser så cool ut. Så vi går och presenterar oss för våra kollegor. Varför kan inte att han tog för det som dusch? Kolla, han fick... Alltså han blir nästan vän med dem direkt. Okej, så jag tänker att vi kanske skulle typ så här brainstorma. Bara berätta skämt om ankor. Så, okej, okay, du börjar bli jättekissnad. Men vi låter dig, du ska brainstorm. Vi vet inte varför han inte fick, vi tog en fundersam dusch. Ja, oh, tänk att han kanske får sin första uppfinning. Och när han uppfinner det. Att han har fått ett sånt smart barn. Precis som att det är mitt barn, men jag tycker mig, jag känner mig delaktig, okej. Okay. Så, för du måste, okej, okay, så han blir precis klar med den. Okej, okay. Ska uppfann rörelsekonversation. Sätt på den och se den snurra. Dra rörelsekonversation från uppfinnar, bygga till Skys katalog för att börja runt på den. Men vi sätter ut den här någonstans. Där blir det jättefint. Sett på. Jag vet inte om vad den här gör, men jättefint. Jag tänker nu när han får jobba över så tänker jag att han kanske skulle gå upp och köpa sig typ så här en smörgås. Hur länge jobbar han över till då? Han jobbar i en timme och 44 minuter till. Okej, så han har fler som han egentligen behöver, typ som han skulle hälsa på. Alltså där kommer hans... hans nästan tvilling, även om det är hans storebror. Okej, så här uppe har han ett gym också. Okej, så han håller på att bli arg. Varför? Bara allmänt från egenskapen. Okej, så sitter han till sin lilla lunch för sin första dag på jobbet. Du ser inte jätteglad ut. Jo, nu, okej, vi fick ett litet leende. Åh, han kommer ju kunna göra så här typ att ta med lunchlåda och grejer till, eller matsäckslåda. Okej, så hans arbetsdag slutar strax. Jag låter...
Du kanske skulle göra lite form på den här växten. Du åt inte ens upp din macka. Du kanske gör det samtidigt, bara för att jobba lite på sina... Okej, detta ingår i bukettbin. Jag tror det var trädgårdsmäst... Jo, den med. Okej. Kommer in på jobbet, börjar göra sånt här. Han har ändå liksom gjort allting som han behövde göra för idag. Och han har fått en av sex genombrott. Han tycker det är kul. Åh, han fick ett genombrott. Vi ska se vad han fick den här gången då. Syntetisk mat, valfri planta. Oh, det måste vi göra nästa gång när han jobbar. Jag tänker att typ sen att han kanske skulle liksom, jag vet inte, för sen om han kommer skaffa fler barn och om de är liksom, eftersom att nu hon är bad parent så vet vi inte riktigt hur det kommer se ut. Men att de kanske kommer vilja flytta till ett annat hus oavsett i alla fall. Och att han typ så här har ett kontor för att, med att kunna jobba med sin logik och sånt där. Nu är det ju mer liksom, det var deras första hus så som man liksom, de köpte hela den här tomten. Okej, så han tjänade lite pengar och fick ingen befordran men det kommer nog ta ett tag. Hemma från jobbet, okej här så flera stycken. Och alla, båda luktar illa med. Vi ska se hur det blev ändå. Så att han har bra betyg från jobbet. Så okej, okay, han ska direkt gå och titta till Abel. Ah, gulligt. Men jag tänker att jag ska avsluta den här delen här. Så Sky har blivit liksom young adult och han har haft sin första dag på jobbet. Nej, okej, okay, det här är inte okej, okay, Abel. Nej, okej, okay, vi kan inte skälla på honom för det här. Och kolla, han ska ge honom mat. Okej, okay, men så han har fått sina första steg i vuxenlivet. Även om han redan då innan hade liksom barn och så. Men ja, lite andra liksom delar har utvecklats. Så skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker om vad som ska hända med Allison, med att hon är bad parent, att hon liksom realiserar här nu att hon älskar att vara ensam och hon gillar inte vara med barnen. Ska hon liksom, kommer de lösa det här att de kanske bara inte skaffar fler barn eller att de kanske splittrar? Skriv gärna vad ni tycker så att ni hjälper mig. För jag vet inte vad jag ska göra med att hon inte liksom vill ha Abel längre utan att hon kan ju ändå vara så här men det är ju inte hon som tar hand om honom utan och det måste vara påfrestande för henne att också känna sig som en dålig mamma för att hon inte klarar av att liksom leva och ha Abel om ni förstår vad jag menar. Så som sagt, kommentera gärna vad ni tycker som ska hända och gärna likea, subscriba och ja, lämna gärna en annan kommentar också om det är så här nere. Så hörs vi nästa gång. Hej då!